Borde Sverige ha dödsstraff? Ja. Alla våldtäktsmän borde dö. De är ingen nytta. Våldtäkt borde ha dödsstraff. För betofiler, ja. Förtjänar brottet ett dödsstraff? Absolut! Ja, det borde de ha lätt. Alltså jag fattar inte vad de inte har. Jag tycker de borde ha ett straff. Samtidigt så är det typ helt omoraliskt. Absolut inte. Är du dum i huvudet, mannen? Ingen borde ha dödsstraff. Nej, det borde det inte. Nej, det tycker jag verkligen inte. Alltså typ när det, alltså tycker man det. Jag menar, ja. Ja, det tycker jag. Det dummaste de har gjort är ju fan mängdrabatter också, alltså va? Om du har gjort två brott så får du mindre straff än om du har gjort ett. Okej. Okay. Borde föra dödsstraff? Nej. Ingen förtjänar att dö. Om du har mördat någon, du ska dö också. Här filmar mig, stopp nu. Det är klart att fan kriminaliteten går upp när de ser att Sveriges fängelsen ser ut som hotell. Förtjänar 30-35 kronor om dagen. Du har PS, du har gym, det är hotell, mannen. Borde Sverige ha dödsstraff? Nej. Eller jo, men... Är du dum i huvudet eller? Absolut inte. Nej. Borde Sverige ha dödsstraff? Ibland ja, ibland nej. Ja, 100%. Om jag tar någons liv får någon ta mitt liv. Tycker man liksom sätter dem i fängelse och så är det upp till Gud resten. Om det ska vara dödsstraff, alltså jag tycker inte i så fall att man bara ska döda dem så här skitlätt. Det ska inte vara en lätt död, alltså I'm sorry. Men det som är problemet med dödsstraff, tänk så råkar man döda någon oskyldig.